Hej, hur känns det? Alltså den här jackan, wow. Ja, jag vet, jag älskar den. Jag vet inte hur mycket ni ser, men det är så här jättefina paljetter och, eller vad heter det, paljetter? Tror man ser, ja. Pärlor. Men du, kläderna och sido, hur känns det för dig? Alltså gud, vilken succé! Det känns jättebra. Det känns som att jag alltid säger det. Men... Nej, men det kändes riktigt bra. Det kändes överlag, förra veckan kändes riktigt, riktigt bra. Det kändes som att det verkligen hände någonting. Och då satte jag bara upp som mål och bara bygga vidare på det. Och det känns som att det var det som jag gjorde. Så att, när, efteråt så kände jag verkligen att okej, nu är jag så nöjd jag bara skulle kunna vara liksom. Ja. Och, förra veckan hade du gitarr. Ja. Förra veckan hade du gitarr och nu hade du trummor. Alltså hur många instrument spelar du? Vad är nästa vecka liksom? Ja, alltså vi får se. Alltså hade du frågat mig förra veckan hade jag sagt att jag bara hade piano kvar. Sen kom jag på att jag kan köra pukor också liksom, när jag hörde låten. Så att piano och gitarr är ju det som jag generellt sett sitter och spelar hela dagarna liksom. Men det är klart att det finns andra grejer också som man säkert kan rocka för sig. Triangel eller någonting. Ja, exakt. Det borde du nog. Men Quincy sa ju det att så här, du ska fortsätta överraska. Känns det, det är ju en stor press ändå. Men det måste man ju göra. Alltså, det är det som, jag tror hela grejen med artisteri går ju ut på det liksom. Det är därför som man vill ha artister, som att de kommer och hittar på nytt och är kreativa liksom, så här. Så det är ju det som lite grann är hela utmaningen hela tiden. Och det är svårt, alltså självklart liksom. Men det är ju bara att köra på. Och jag menar, jag har ju fått den här chansen nu att verkligen bara gå helhjärtat in och bara göra det här nu ett tag liksom. Så att jag försöker ta tillvara på det så gott jag kan. Och du fick ju väldigt bra kritik som sagt, men det har varit en del ilska mot juryn ikväll för att de är så himla hårda. Håller du med om det? Jag tror verkligen att man ska tänka... För mig så har det verkligen funkat så. De gångerna som de har varit som hårdast mot mig så har jag försökt att verkligen bara sålla ut okej, vad är det som de säger rent konstruktivt liksom? Vad är det jag ska göra av det här? Och sen så försöker man använda det. Jag tror att det, för mig känns det lite grann som att det är därför som jag gjorde bra ifrån mig förra gången och därför jag gjorde bra ifrån mig den här gången. För jag upplever att jag växer som artist. Både liksom såklart mer så bara genom att man får erfarenhet av att vara här. Men också på grund av det man får höra liksom. Så jag tror att man överlag ofta ska tänka att de har en tanke med det de säger mer än att man ska tänka liksom att nu försöker de bara vara elaka, för det är inte deras syfte. Den som fick kritik var ju Renaida och det blev hon som fick lämna. Hur ser du på det? Det är jättetråkigt och alltså att Renaida åker säger ju egentligen bara någonting om alltså hur otroligt hård konkurrensen är i år liksom. Renaida är ju helt fantastisk och det är jättetråkigt för oss andra också, för hon är verkligen en sån härlig människa att ha runt om sig liksom. Så att, det är jättetråkigt. Det känns ju som att hon alltid sprider sån glad energi runt om. Ja, men det gör hon. Så att det, nej, det blir konstigt. Det var tomt redan innan liksom. Men nu är vi fem pers kvar och Renaida och Judith, så att det, det kommer vara ett annorlunda, absolut. Vi ska prata med Renaida också. Tack så jättemycket för det, Charlie. Tack. Jag ska släppa iväg dig till fansen. Ses nästa vecka.